I varje landskap ger hand på många olika sätt. Man kan gnugga sina rövar mot varann som Eskimo-jävlar gör. För man bugar och man niger som man gjort i alla tider. Men vi vill bara säga så här: tjabba tjena hallå, tjabba tjena hallå, vi säger då tjabba tjena hallå, tjabba tjena hallå, tjabba tjena hallå. När en satkärring kommer ut ur garderoben bör man säga goddag. Alla tafsningar mitt i ansiktet är fan inget att ha. Man pruttar så det glider som man gjort i alla tider. Men fan, vi vill bara säga så här: 1, 2, 3, tjabba tjena hallå, tjabba tjena hallå, vi säger då tjabba tjena hallå, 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 vi säger då tjabba tjena hallå, tjabba tjena hallå, tjabba